Här står jag mindre än 20 meter ifrån. Har det skyddat gått skogs nu? Den där kossan hon mår inte bra. Hon är så spesig, det tar mig fan i bara skinn och ben. Ja. Ska du guida dem ut i skogen eller? Jag ska gå hem. Tänk mig att du kommer vara i vägen. Jag hoppas den får rakt fram nu då. Ja, vi kan ju driva dem ut i skogen. Ja. Det är så bra att guida dem ut i skogen. Ja. Ja, bara så men jag tror att det blir så lova. Får inte gå för nära, hon får börja på vika på öronen och då jävlar, det är bara hoppet i snödriva. Ja. Men jag hade inga skål, Filip. Gå tillbaka. Nu måste jag ha skål. Hämta skålarna. Gå och hämta skålarna, Viktor. Upp. Det är inte dumt att ta nu på bild alltihop. Jag har så gott att sökt dem på morgonen här men de såg inte till dem. Men så helt plötsligt så. Gå in! Ja, det är klart som fan. Ingen kommer ifrån det där hållet. Vik de har vänster här nu. De är inte höger nu. Ja? Gå på andra sidan! Gå på andra sidan huset, ser du dem. Jagar du älg eller? Ja, var det?